Nämen. Hur är läget allihopa? Gud vad kul det är att se er. Eller ja, jag ser den inte. Jag ser ju min kameralins. Men, vi gör så. Hur är det? Och här är allt bra. Tackar som frågar. Det är nämligen första videon för säsongen. Gud vad roligt. Åh, så kul. Det är slutet på april här och jag har inte lyckats filma något än. Alltså ja, vi kan ta det ut på sjön. Jag försökte dra ett pass och filma här och jag gjorde det, men det hände lite grejer så att, det blev inte så bra. Men hur som helst, nu ska vi vara igång. Jag ska faktiskt ner, det är tidig morgon. Jag ska ner till min lilla skogssjö och tänker att vi drar igång. Vad är det här glas? Vi drar igång den här säsongen med ett par timmar bara ner i skogssjön. Så bara för att få något content, få något till er och att jag får fiska naturligtvis. Det är huvudsaken faktiskt. Nej, men så det är ingen tid att spela egentligen. Vi drar ner. Jag har faktiskt en tid att passa här i förmiddag. Så det är därför vi kanske får spida på lite. Så vi gör bara så. Jag packar med mig väskan och två spön. Och sen drar vi ner så tar vi resten nere vid sjön när ni sitter på mitt bröst och tittar på när jag fiskar. Så ja, väldigt kort och koncist intro på säsongen här nu. Men vi tar det som det kommer. Så sitt kvar så kör vi. Vi ses nere vid sjön. Tja! The Blue Danger. Ja, det är lite blåsigt då. Det är ingen som är förvånad. När jag ska fiska. Ja. Ja, där ligger en näbbtång också. Ja, bra. Förutsättningarna. Sydlig vind. En hel åra, en halv åra. Ingen ekolod. Och jag har noll, absolut noll koll på alltså vattentemp eller vad fisken är någonting. Jag kan tänka mig att det är runt 8 grader. Jag var i en annan sjö häromdagen faktiskt, alltså bara en timme. Och där var det 4 grader. Men det är en riktigt djup sjö. Oj. Aj. Kör vi. Aj. Då kör vi. Det flyter ju. Jag drar en kast här bara. Se, jag tror inte att det är något att hoppas på här. Men det är en liten klämde mig alltså. En liten platå här. Precis där jag har båten. Så. Och så djupt runt omkring så jag bara testar en kast. Det driver iväg fort alltså. Oj, oj. Ja, lite för fort. Vi ska ditåt. Så. Står vi på platsen jag tänkt fiska. Och äntligen ska vi dra första kastet. Jag kommer börja med en Adusta Pentakäd tror jag de heter. Jag tror det är en nyhet på bordbutiken. Jag tycker de ser hela färgen framförallt. En väldigt, ganska diskret färg. Ljusblå. Sen gillar jag sizen. Den är en så här lagom size för bordfiske. Kör den på en 12 gram skalle. Oj, vad långt det går. Och här. Ja, det var den. Jag bara, fan, vad är det här för rulle? Här där vi står då. Så är det. Jag är väldigt osäker på om det är fisk här. Just nu. Det är ganska djupt. Det är mellan 8 och 10 meter. Relativt plan botten. Sen det går upp en pytteliten topp. Och så där. Här, där någonstans. Så här, väldigt osäker på att de står här.
Jag tror det kan vara närmare liksom 8, kanske 9 grader i sjön. Jag vet inte. Det är en ganska liten sjö, inte så djup. Så den värms nog relativt fort. Så jag tänkte att kanske står närmare lekområdena. Och här är inget i närheten vad jag vet i alla fall. Men vi ser, vi drar några kast där. Så, sen har jag tänkt dra grundare. Kanske fiska gräskant närmare, eller i en vik typ. Närmare lekområden. Potentiella lekområden i alla fall. Men jag vill prova här. Jag har fått fisk här förut i kallt vatten. Av någon anledning så verkar de gilla att stå här. Det ser typ, på botten ser det i stort sett likadant ut vad jag vet. Här som där borta och där borta. Men just här av någon anledning så ja, brukar jag få fisk. Som jag sa, jag har inte med mig någon ekolod. Ingen koll på fisken är någonstans. Eller så där. Oj, jävlar, där satt han. Oj, oh, en fin fisk. Oj, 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 kolla här. Oj, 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 den här är fan. Det var inte så. Men kolla. Då var det ju fisk här. Oj, pentakädret. Och kolla vilken knubbis. Oj, oj, oj. Åh, vilken knubbis. Kolla. Då ska du få gå tillbaka väldigt snabbt. Åh, hej. Ursäkta, konstiga läten. Åh, vad kul. Då, ja. Jag vet inte om jag blir klokare på det här, för eftersom jag tänkte fiska grundare så det kanske är kallare vattnet än vad jag tror. Eller så är det bara att, ja, 8 grader, det är inte säkert någon lek i 8. Det ska kanske vara 8 grader utav. Den här veckan som kommer ska det bli väldigt varmt, så jag kan tänka mig att det börjar nu om det inte har börjat. Väldigt fin fisk, såg ni? Det var riktigt tjock och god. Ja, kul. Hoppas det kan hugga på lite. Jag, som sagt, jag har typ 2 timmar på mig att fiska. Där igen! Åh, en fisk till! Åh, kolla! Va? Vilken start! Jag har typ dragit 3 kast. Den här var lite tunnare. Väldigt mycket tunnare. Inga bamse. Men, åh, vad gött att känna späpa i. Dra några kast med Ned då. Jag har en Ned för det. Jag har faktiskt ett nytt Ned-spö här, kolla. Jag gör så här, kastar ut, så ska jag visa. Ingen, jag ska förlora någon tid. Då har jag en, ska jag bara fixa linbågen här, så. Då har jag ett Perzilla Finesse. Och det fick jag, kolla här, det är alltid så, så fort jag drar i ett förbannat nedbete så börjar det blåsa mer. Ja, hur som helst, i alla fall. Perzilla Finesse, 2-12 gram, 220 cm. Fick handskarna på det här när vi, borrbutiken stod, eller hade monter på baitbärsmässan i Karlstad. Då stod Jakob från Jacke28T heter han på Instagram. Eller Jacke T28. Jag vet fan. Då stod han där och krängde för Simon Scandinavia. Krängde de här spännen. Och de gick som smör. Det här Perzilla Finesse, men framförallt Perzilla Micro, om jag inte missminner mig. Det är riktigt populärt och det gjorde han otroligt bra. Alltså, jag menar inte hans, jag bedömer inte hans sälj teknik, för det har jag ingen aning om. Men han var en färgklick i montern. Riktigt bra kille. Men hur som helst, då fick jag handskarna på ett sånt här. Och jag kan säga direkt att jag är grymt nöjd. Jag har dragit några kast och sådär. Så det är 220 cm långt. Om man jämför det med Dragon Pro Guy till exempel, som jag också gillar. Man fiskar med de 3 senaste åren i alla fall. Så är det 213 cm långt. Också solid tipp som det här. Eller topp säger man ju på svenska. Men det här är 220 cm långt. Jag märkte, jag
Undrar om det är för att jag är lång kanske, men jag vet inte. Men jag gillar lite längre. Jag gillar spön runt 220 cm. I alla fall Ned-spön. Jag hade ju även en Gunky Finesse Game för några år sedan. Det var ännu längre, tror jag. Och det, jag gillade det också. Så jag har nog kommit fram till det att jag gillar långa, lite längre finesspön. Hur som, jag gillar det här. Riktigt gött spö. Snabb, eller extra snabb. X-fast action. Lite orange topp också. Om man nu gillar det. Det är ju inte jag, men jag gillar spöet i övrigt. Så att det får vi gå. Kan inte vara allt. Kasta. Fan. Åh, tappa åran. Eller, herregud. Jag glömde att den är halv och åker igenom tullarna. Förbannat. Turen flyter. Den. Nej men, åh. Höll jag på att sparka i spöet också. Så er fråga. Inget pass som kanske går till historien, men vi fick i alla fall ett pass i händerna och vi får ut lite content. Jag vet inte om det är så mycket content, men skitsamma. Så här ser mina fiskepass ut ibland och då får ni se det. Vare sig ni vill eller inte, men i alla fall jag fiskar i en och en halv timme nu. Vi fick två borrar i början där. Jag sitter på samma ställe nu som vi fick dem, men vi drog en liten repa runt här. Se om vi kunde hitta något, men inte ett nafs, inte ett nafs, inte ens en pike. Vilket jag är glad för, så den fisken högg ju på den här Adusta pentakäd 3 inch. Jag gillar, alltså överlag, fick jag välja en storlek på kädjig så skulle jag nog välja den här. Det är alltså 7,5-8 cm. Jag tycker det är väldigt bra allround. Allround och så. Hörrni, jag tänkte bara jättesnabbt säga, jag vet inte varför egentligen, men som jag nämnde, jag fiskar ju med ett nytt spö. Och det är Purcilla Finesse. 2-12 gram, X-Fast Aktion. Och det är alltså 220 cm. Jag nämnde ju lite det att jag är 1,90 typ, och om det är därför jag gillar långa spön eller inte, det vet jag inte faktiskt, men jag gillar att det är lite längre liksom, och det här var riktigt gött, väldigt bra känsla, så det kommer ni få se mycket på under året här på kanalen. Så jag tänkte jag bara nämna snabbt en cool grej som ni ska få följa med när jag provar. Det är, jag vet inte om ni har hört om det här Havajig. Det är alltså en, det här är Man Cave Baits Havajigs som han gör. Finns på borrbutiken också, även hos Man Cave Baits. Men de ser alltså ut så här. Om ni inte har sett det, kolla eller YouTubea Havajig på YouTube. YouTubea det på YouTube. Ser ut så här. Och funkar ska jag inte säga, men jag har ju inte fiskat med den. Men alltså teorin bakom det här känns riktigt hett. Nu har jag inga bra, men vi tar en soft jerk bait. Då har vi ett soft jerk bait. Det är så här amerikanerna fiskar. Och då trär du in den här i betet. Den här väger väl 3 gram eller något. Trär in den här i betet i ryggen. Vi kan prova att göra det här snabbt och se hur fan det blir. Och då ska man försöka sikta. Jag försöker sikta så att det blir, jag vet inte om det syns i kameran, men så att blyt hamnar precis
precis där. Jag vet inte hur vinkeln ligger. Men blyet ska ju inte gå utanför i alla fall. Men hur som helst. Man drar alltså i den här rätt i ryggen. Så det är fördelaktigt om man har en lite bredare bete liksom. Så vi drar i. Ja, vi drar väl i där någonstans. Ser vi. Jag är ju ingen bra riggare överlag. Så att... kolla på någon annan, men det är så här det är tanken. Nu är det så här, jag drar i den i ryggen. Så försöker vi dra i den ännu mer. Så. Nu har den kommit till öglan här. Och då är tanken att man ska försöka trä in den i där, på någon vänster. Det kanske är bättre med sån här riktigt TP-material. Men det där blev nog ganska bra. Ja, kolla. Så blir den så. Och den här är alltså tanken att den väger själva kroken 3 gram och betet 5 gram. Det här är tanken att man då ska, ja, hur man nu gör, men twitcha hem det. Och så sjunker det sakta och det ser ju verkligen ut som en flyende, döende betesfisk liksom. Den här blir ju riktigt bra riggad, den är ju stolt över, den här ska jag fiska med. Men så det kommer ni få se mig. Prova. Jag har inte provat den, så det kommer ni få se mig prova här på kanalen. Mycket. Jag tror stenhårt på det här. Och vill ni se mer om det så kolla YouTube. Alltså som sagt, amerikanerna kommer ju först med allt sånt där. Eller japaner. Men ja, de visar hur man ska fiska. Så jag kommer också kolla där och dra upp lite tips och sådana saker. Eller fånga upp lite tips och hur jag ska fiska så. Men framförallt när det blir lite varmare i vattnet, kanske över gräs eller sådana där saker. Och så liksom, har ni sett det här twitchandet? Har ni sett de här bli twitchade liksom? Kolla på Man Cave Baits, han testar ju några såna här. Kolla på hans Insta, han testar ju några såna här beten i några videos på Insta. Så det ser så sjukt hett ut. Så det ska bli riktigt kul. Så häng kvar på kanalen, kommer ni också följa med och se hur det går. Kan vi göra det tillsammans, vad roligt. Men hur som helst, första videon avklarad. Hoppas ni gillade den. Det var inget race på abborrar. Inte ens en gädda. Men den första där var ju riktigt fin och god och kurvig. Hur vi kallar det. Hoppas ni gillade videon ändå. Det var väldigt länge sedan jag släppte något. Så det känns skönt att kunna släppa något nu. Även om det kanske inte är liksom top of the notch content i just den här videon då. Men hur som helst, så här kan mina fiskepass ut. Nu måste jag faktiskt sticka. Så tusen tack för att ni tittar. Tusen tack för att ni hänger kvar. Och välkomna till min kanal, alla ni nya som har tillkommit nu under de här 4 drygt månaderna som jag inte har släppt någonting. Skitkul. Häng kvar så kommer ni få se mycket fisk, mycket abborre. Förhoppningsvis stor fisk. Jag kan nog lova att det kommer stor fisk också. När kan jag inte lova, men jag kan lova att det gör det. Återigen, tusen tack för att ni tittar. Så ses vi snart igen. Äntligen är vi igång med säsongen. Äntligen är vi igång med videosläppandet. Så ja, nu kör vi. Håll till godo. Så ses vi i min nästa vlogg. Ha det gott så länge. Skitfisk på er. Hej!